Kära svenska folket, det är er drottning som talar. Och jag hoppas att ni har det väldigt fint där hemma när ni nu håller på att salta skinkan och grillera laxen. Och det är faktiskt så att idag är det min födelsedag. Och jag hoppas att kungen kommer att överraska att han kommer ut ur garderoben. Han sitter där i karantän i den västra flygeln på slottet. Och jag vill passa på att hälsa till mina barn, Victoria och Kalle Fille och hon. Och hon. Och den hon, den blonda. Jag vill bara hälsa till er alla ett stort gott nytt jul och en god år.